Je m'appelle Luis Olivier, le président de l'association des Bamileke en Suède. Les Bamileke, c'est une association, un sous-groupe de l'association des Camerounais. J'ai assisté à ce cours qui concernait aujourd'hui l'égalité entre la femme et l'homme. Et ce que j'ai appris comme leçon ici aujourd'hui, c'est que quand ça concerne les relations sexuelles entre la femme et l'homme, l'homme est actif pendant que la femme est passive. Donc la femme attend toujours la réaction de l'homme, et c'est à l'homme maintenant de savoir gérer ses émotions. Je crois que c'était une bonne formation et j'espère que la prochaine fois j'y participerai encore. Merci. Le conseil que je pourrais donner aux hommes, c'est de beaucoup écouter leurs femmes dans leurs réactions avant d'agir, de garder leur activité, leur sens de passif de côté et écouter d'abord sa femme avant toute réaction. Merci. Hejsan, här är Dr. Lei Ikpo inom internationella relationer och diplomati. Jag har precis kommit ut från lokalen var man hade pratat om jämställdhet. Och jag tycker det var jättebra att man tog upp det här, för att det här ämnet eller det här biten man har det över hela världen, oavsett om det är i Sverige, utanför Sverige, i Afrika, över hela världen. Och jag tycker det är jättebra. Och det är någonting som man skulle fortsätta med. För att när man ser fram utanför Sverige, vi ser i Tyskland, vi pratar om Angela Merkel som en kvinna som styr landet. Och när man åker till Brasilien, Dilma Rousseff också är en kvinna som också styr landet. Och bredvid i Argentina, det är också en kvinna. Så över hela världen idag vi pratar om det här jämlikhet liksom. Så den här på gång, oavsett i Sverige, det var 1921 att kvinnorna hade haft rösträtt. Vi tycker att det är någonting som är positivt idag i Sverige. Och vi kör fram, vi ser kvinnor överallt, oavsett det är i Danmark, i Sverige, i Afrika. Det går utmärkt. Så det här skulle man fortsätta med. Vi har börjat här i Skarpnäck. Man kan också fortsätta med det i Alby, i Tensta, Rinkeby och vad som helst för att kunna nå det här målet som vi har sysslat med. Så vi tackar dem som har arrangerat den här föreläsningen. Syster Jeanne Masmengo, som man måste tacka för det som hon gör och hon fortsätter med. Och vi håller med henne och vi är här också för att stödja henne vad än hon kommer göra och ens kommer uppträda. Vi kommer fortfarande backa henne för att hon gör ett utmärkt arbete för det svenska samhället här i Skarpnäck, i Stockholm och över hela Sverige. Så vi har haft det jättebra nu under föreläsningen som var toppen. Vi fick äta och vi har också ätit, men vi har också fått vissa saker som vi kanske inte visste om. Så vi tackar alla för det här. Och vi säger lycka till alla. Tack. Jag är Thomas här och jag har precis varit på konferens här i Stockholm, Skarpnäcka. Och det har varit en intressant dag och mycket att lära. Det här var första gången och väldigt intressant ämne. Att det här inte kommer så ofta pratas om liksom, och det här är någonting jag tycker många ska försöka vara med på och utbilda sig. Temat idag var jämställdhet för män och det var tre olika föreläsare här som varit och undervisat där. En pastor från en kyrkan här i Stockholm och en föreläsare här som föreläser om jämställdhet för män. Och så har varit en kille som heter Jonas som pratar om sexualitet här och varför det är så viktigt att känna igen sin kropp och så, och att man inte gör någonting mot sin vilja. Det har varit en bra dag från morgon till eftermiddag här och ser fram emot nästa gång.
Bien, mais bonsoir les amis. Moi, je suis le président de l'association LIVET, en français, c'est La Vie. Alors, dans cette association, nous essayons de discuter des problèmes sexuellement transmissibles, tels que le chlamydia, l'herpès, le gonorrhée, et puis aussi HIV, c'est-à-dire communément ce qu'on appelle ici SIDA. Donc nous essayons primairement de donner des informations et afin de pouvoir sauver la vie humaine. C'est pour cela que l'association même s'appelle La Vie. Et en cela, nous essayons aussi de distribuer un peu de condoms, l'utilisation même de condoms, comment cela se fait et pourquoi il faut se protéger pour avoir un rapport sexuel qui est sûr. Alors, la meilleure manière de pouvoir éviter ces genres de maladies-là, c'est surtout de se préserver. Il faut prendre des préservatifs, c'est très important, parce que on ne peut pas éliminer sa vie à cause d'une seconde de jouissance, n'est-ce pas? C'est pour cela surtout que nous appelons l'association La Vie. Hein? Prenons soin de notre vie en nous-mêmes nous protégeant. Alors, pour pouvoir arriver à ces genres d'objectifs, pour pouvoir bien vivre et mener une vie saine, il faut se protéger. C'est très important. Ensuite, nous parlons aussi de l'incision, surtout de la femme. En tout cas, en Côte d'Ivoire, là où moi je suis originaire, il y a des régions telles que Amman, chez les pays Yakuba, à Danané, et puis aussi à Odiéné, où les gens pratiquent l'incision, c'est-à-dire qu'une ablamation totale même des clitoris de la femme, une partie de la femme qu'on enlève. Et là, c'est pas parce qu'elle le veut, c'est pas parce qu'elle veut ça, mais ce sont des coutumes qui sont pratiquées afin que l'homme puisse avoir la suprématie et le pouvoir sur la femme. Et ça, c'est un problème. C'est un problème que les femmes vivent parce qu'à l'accouchement, le plus souvent, elles ont des problèmes et elles ne jouissent pas quand elles ont aussi des rapports sexuels. Il faudrait qu'on essaie de remédier à cela. Et pour ça, nous nous engageons dans ce genre de domaine-là pour pouvoir aider les décideurs. Bien, merci. Je m'appelle Magloire Kalenga. Je viens de la Suède. À Sundval, j'habite là-bas. J'ai une organisation qui s'appelle Congo dans mon cœur. Je travaille en collaboration avec ASOV. On m'a invité pour assister à une formation d'égalité des sexes. J'ai été ravi, ça s'est bien passé. Après la migration vient l'intégration. Dans l'intégration, il y a l'égalité des sexes, la tolérance, la démocratie. Alors, je suis ravi. Ce que je viens d'apprendre, je vais aller transmettre ça à mes prochains. Merci beaucoup. Ouais, c'est moi, Ezanga Kadisha. Navana Line Shopping, Toyeawa, na Skarpnek, Folket Hus, na cadre ya Utbildning, ben c'est ça pour la formation, au étalement ya Yemstel Diet, tu aborder ba sujet belé. Il y avait un conférencier qui parler sur Yemstel Diet, IMET, donc égalité entre l'homme et la femme, ni biso africain, biso étranger, tout se comporte awa na mboko Suède, ezamboka oyo biso toye to vandi awa, surtout na mutuloko la ngai Kadisha. Je pense que bato à Stockholm ba ebinga parce que nazali mutu na monanaka, nazali mutu na yokanaka. Donc mutu abungi koyeba elongi oyo ya Kadisha na bandi azali te. Alors conférence est passée bien avec Maman Jeanne,
na organisme na bango ebengami na ASOV. En tout cas bayambi biso malamu. Balobi makambo pende sengelaki ke lobama o mingi makambo to tiaka makate o mingi pina makambo to ignoraka penda souvent. Alors eza po na société suédoise ya Suède. Donc ezali penza Svenska Samhället et bengami na biso tozala intégré. Vraiment formation touti kozwa eza ki important. Eza makambo mingi oyo to ignoraka. Makambo mingi oyo biso ba tata tozangaka koyeba. Tant musu toyebi na biso mais on fait semblant. Alors na ko recommander na biso bandeko o surtout mingi to stoumel na mboko yo et puis na bandeko musu bazoko ya sika toyeba ko s'intégrer yem steliet égalité et lobby que to salisana na papa na maman na ndaku ezate ke au pouvoir kakeza la côté moko et pas ya papa et maman pe fazwa pe ya pe place na ye na ndaku. Donc en tout cas lisali ici kosungana na misala ya ndaku papa zawana mama uti musala mama lembi okovanda to na divan ozelaka tita mama oya po ya osala bilia aya osala makusa ezalaka te mama pe aza mutu akoza lembi bamisala ngo pe bamboko oyo mokongo pasi moko mingai na nzoto donc tozalaka même gentil ya koyede bamama na biso po bango nde babotaka biso omoni soki bango te biso mpe tokozala te yango vraiment nasengi merci mingi na organisation ya ASOV ya mama Jeanne ezosala misala eza komonana. Merci bandeko nyonso oyo ya Suède mobimba pe ya Europe mobimba pe bao baza na Afrique pe ya mokili mobimba bayo. Hej, jag heter Jonas Lemon och jag kommer från organisationen RFSU. Och jag har varit på plats idag, jätteroligt, och fått föreläst och pratat om normer och sexualitet på olika sätt. Vilka normer kring sexualiteten som finns som kan begränsa oss som människor på olika sätt. För att vi inte riktigt får göra de val som vi kanske vill göra, utan att vi kanske gör val som mera kommer ifrån samhällets förväntningar på vad vi ska göra. Vi har till exempel sex på sätt som vi inte kanske tycker är så sköna för att det förväntas att ha sex på det sättet. Vi kanske har sex med personer som vi kanske inte är så intresserade av att ha sex med egentligen, för att det förväntas av oss. Och vi kanske inte riktigt får uttrycka vilka vi är när det gäller vår könsidentitet och när det gäller vår sexualitet, sådana saker. Och det är det vi har pratat om lite idag, hur normer liksom begränsar oss på olika sätt och som gör att vi inte vågar uttrycka vad vi känner och tycker och inte heller vågar leva de liv vi lever. Och det försöker vi på RFSU att luckra upp och att man kan tänka på andra sätt. Och vi tycker det är jätteviktigt. Så jag är jätteglad över att få varit här idag och varit väldigt roligt att träffa alla. Tack! Mitt namn är Antonio Cassisua. Jag är pastor i Patmos församling som ligger i Bredäng. Vi talade om kan tro vara hinder för jämställdhet i många familjer. Och jag kan säga så här att det är både och. Det kan vara hinder om man inte tillämpar Bibeln på bra grunder. Men också det kan inte vara hinder om vi förstår Guds tanke när han skapade människor. Det är Gud som sa vi ska skapa människor till vår avbild. Och han skapade man och kvinna. Tanken var att båda två ska komplettera varandra och inte att konkurrera varandra. Så den som har förstått Bibeln säger vi framförallt som tror på Gud och Jesus. Det står så här, Jesus har sagt älska din nästa så som du älskar dig själv. Och den andra är att du ska behandla
andra människor så som du själv vill bli behandlad. Så om man håller sig till de här principer på de här grunderna, då det blir ingen motsägelse när det gäller jämställdhet i familjen. För att om jag älskar min fru och fru älskar mig, så jag kan inte göra något som skadar min fru eller misshandla henne. Och när det gäller sysslor hemma, så det är ingenting som vi kan bråka med, eftersom så vi kompletterar varandra och vi älskar varandra. Så det skulle bli självklarhet att var och en av oss tar sitt ansvar och hjälper varandra, för att det är det kärlek handlar om. Så jag hoppas att ni som har lyssnat på det här föreläsningen ska vara till hjälp för att det ska finnas jämställdhet i era hem. För att om det finns jämställdhet i era hem, så det hinner både du och din fru, men också samhället. Om ni har barn, så barnen mår bra, för att ni kommer att leva i en harmonisk familj. Så det jag vill bara säga till er. Så jag hoppas att det här föreläsningen kan vara till hjälp till oss alla. Tack för mig. Mitt namn är Luis Linneo och jag är ordförande för Män för jämställdhet. Idag har jag varit här och föreläst och haft en liten workshop. Vi har pratat om jämställdhet, vi har pratat om manlighetsnormer, vi har pratat om våld, om makt, om frihet, om hur det är att vara förälder och sådana viktiga frågor helt enkelt. Det är det vi har diskuterat och haft lite olika ingångar, olika perspektiv, men det har varit väldigt roligt och trevligt att diskutera det med alla som var här.